Häftigt. Ja. Och det här ska det handla mer om nu. Solens energi. Här på jorden. Men inte i form av solpaneler. Nej, det handlar om att härma solen. Vi ska granska den kontroversiella uppfinningen kall fusion och drömmen om oändligt med energi. Att det krävs extremt lite bränsle av ett material, av material som finns i överflöd på jorden. Det är bränsle som inte är radioaktivt och det lämnar inga radioaktiva avfall. Den här flaskan liksom, den räcker att köra bilen hela dess livslängd. Man behöver aldrig tanka. Det här är historien om hur en ny typ av påstått ren atomkraft skulle kunna ge mänskligheten obegränsat med energi. En dröm som återblåsat upp till ett gräl bland forskarna. There's no experimental evidence at this point that any nuclear reaction products have been formed. Och en man säger sig sitta på lösningen. Men vad är hemligheten? You say, what is the secret? If it is secret, it is secret. Det finns miljarder stjärnor i universum. Och var och en av dem är ett slags fusionsreaktor som ständigt skapar energi. Men faktum är att vanligt vatten har samma huvudingrediens som solen, väte. Och tänk om energin i det vätet skulle kunna ersätta bensin och olja som bränsle. Det här är åtminstone en dröm som utnyttjats i Hollywood, som här i filmen The Saint. When we ignite that cold fusion fire, I mean, just imagine. There's more energy in one cubic mile of seawater than in all the known oil reserves on Earth. I mean, you could drive your car 55 million miles on a gallon of heavy water. Maybe the end of pollution. Det är fusionsenergi som hägrar som framtidens energikälla, både för Hollywood och för kärnfysiker. Det största projektet pågår i Frankrike, där man bygger upp en reaktor som ska pressa upp temperaturen till flera miljoner graders värme, som i solen. Och den här enorma värmen är förstås ett problem att bygga in i en reaktorbyggnad. Så kan det istället vara möjligt att få till den här drömenergin i rumstemperatur? Det är en tanke som resulterat i en våldsam forskardebatt. De här bilderna är från 1989. Nyheten om att amerikanska forskare lyckats med kall fusion kablades ut som en världsnyhet. Basically we've established a sustained nuclear fusion reaction by means which are considerably simpler than conventional techniques. Men den etablerade forskarvärlden dömde strax därefter ut det hela som en forskningsbluff. In conclusion, we have no evidence in our laboratory with any of our samples for fusion. We know the foreground, we don't know the background. I would like to specifically... The background, I beg your pardon, the background is available in the corrections to the paper. That might be. Idén om kall fusion dödförklarades. Men de senaste två åren så har den kalla fusionen blivit en het potatis igen, på grund av nya italienska experiment. Nu ska vi försöka gå till botten med de här experimenten. Visa dem här på en ny hemlig energikälla. Bologna, en tidig höstmorgon. Det här är en av Europas äldsta städer, med trånga, krokiga gränder och byggnader som andas historia. Här ligger också världens äldsta universitet, grundat redan på 1100-talet. Och här finns mannen som gett drömmen om enkel fusionsenergi en nystart. Ingenjören Andrea Rossi har tillsammans med fysiker på Bologna-universitetet utvecklat en apparat som påstås generera stora mängder energi
med hjälp av en ny typ av kärnreaktion. Men det är inte första gången som Rossi är inblandad i märkliga energiuppfinningar. Under 1980-talet så blev han känd i Italien för att han hade uppfunnit en apparat som kunde skapa biodiesel av det italienska sopberget. So getting any kind of waste, gaseous, liquid or solid to make energy. So I was in the field. En affärsverksamhet som ledde till konkurs och anklagelser om illegal sophantering. Rossi flydde till USA och fortsatte utveckla sin sopuppfinning. Och det var under exilen i USA som han fick idén att börja experimentera med den omtvistade fusionsenergin. Vi åker en liten tur till den lilla staden Ferrara utanför Bologna. You can see I have opened all the both the door in the front and in the bottom so you can give an idea. Där ska vi som första TV-team få filma Rossis hemliga försöksfabrik. Men kommer vi att få full insyn i hans hemligheter? Let's start from the control panel. From here we direct the module of the ICAT, which is this one. And the power of this module, the maximum power of this module is 10 kilowatt. Men frågan är ändå hur det hela funkar. The module takes the water from this pump. Then the water enters and is heated by the reactor. Inne i reaktorn så sitter en liten behållare med nickelpulver som värms upp av ett litet elelement och därefter utsätts för ett flöde av vätgas. Och det är då som det påstås hända något med värmeutvecklingen. And the steam through this pipe goes to the heat exchanger. Och det är nu som Rossi rycker ur sladden. Han stänger alltså av elen till sin lilla försöksreaktor. Now this is going in a self-sustained mode. How long periods? We go also a couple of hours. Här på skärmen så visar Rossi hur värmen planar ut när eluppvärmningen av nicklet nått sin höjdpunkt. Men sen så sker en brant kurva uppåt och det är där som Rossi menar att själva kärnreaktionen sker. This is exactly the moment in which the reactor has been enlightened. And you see that the derivative is continuing to rise. Och när Rossi haft sin elkabel utdragen ett antal timmar under vår intervju så bibehålls värmen i reaktorn enligt mätningen som visas på datorskärmen. Men man behöver betydligt högre temperatur än kokande vatten för effektiv elproduktion. My hope is to maintain a temperature of 600 Celsius degrees of these reactors, because if we arrive to 600 Celsius degrees we will be able to produce steam at so high pressure to have very high efficiencies. In this moment I am dedicating the 90% of my time to this issue. This is the 1 megawatt, 1 thermal megawatt plant. This is exactly the place where we will put the module that you have been tested before. Okay. This is his house. Okay. And but now they are turned off, of course. Turned off. Of course. Jag känner mig lite nervös här inne i Rossis containerreaktor. Här har han alltså parallellkopplat 100 små reaktorer till en 1 megawattsreaktor, kraftfull ungefär som ett stort vindkraftverk. This plant is a commercial plant and is going to work in an industry in Europe very soon. Gränderna här i Bologna är lite trånga, men nu är vi i alla fall på väg mot Bolognas universitet. Där man ända sedan 2006 har på forskat om det här med kall fusion.
Och det är här på universitetet som den nya forskningen om kall fusion tagit form. Christos Stremenos var en av forskarna som gjorde de ibland riskabla försöken. Ha portato a delle esplosioni. Per fortuna di notte. 3 esplosioni. Fortunatamente la notte. Siamo riusciti a vedere salti di temperatura da 400 gradi a 1000 gradi. Problemet var att värmeutvecklingen var svårkontrollerad och energin som bildades i försöken var för futtig för att kunna fungera som en bra kraftkälla. Vid det här laget så var de italienska fysikerna nära att ge upp. Men så för 5 år sedan så anslöt sig plötsligt ingenjören och uppfinnaren Andrea Rossi till fysikerna i Bologna. Och då ändrades plötsligt hela spelplanen för deras experiment. In un mio ritorno a Bologna, Foccardi m'ha detto: "Guarda Christos, ci siamo. È venuto un ingegnere Rossi a collaborare con me e abbiamo siamo passati dai watt ai kilowatt." Dico, non ci credo. Rossis konstruktion av nickelpulvret hade fått energin som kom ut ur processen att öka till 400 gånger mer. Plötsligt kunde lådan i laboratoriet generera ström som ett litet vindkraftverk från mycket små mängder nickel och väte. Åtminstone om man får tro de italienska fysikerna som var med. Men precis vilket ämne som Rossi hade tillfört till nickelpulvret, det är alltså en hemlighet som han behåller för sig själv. The answer is in your question. You say, what is the secret? If it is secret, it is secret. Drömmen om mer eller mindre obegränsad energi är förstås inte ny. The atomic age was born. Here in fact is the answer to a dream as old as man himself. A giant of limitless power at man's command. Men vanlig kärnkraft där man slår sönder atomkärnor har som bekant besvärliga biverkningar. Strålning, avfall och risk för härdsmältor. I vanlig kärnkraft så klyvs atomkärnorna, men i fusion så slås istället atomkärnor samman. Svårigheten ligger i att atomkärnor alltid är positivt laddade och de vill därför inte komma för nära varandra. Men genom att kraftigt öka värmen så kan man få atomkärnorna att röra sig snabbare och till slut krocka samman. Men då krävs alltså miljontals graders värme. Teorin om kall fusion, formulerad av Nobelpristagaren Julian Schwinger, går ut på att man inte behöver öka värmen så mycket. Istället så kan atomkärnor från grundämnet väte pressas samman i ett metallgitter, till exempel i nickel. Enligt teorin så kommer atomkärnorna då så nära varandra så att kärnreaktioner kan ske. Hej, nu är vi snart framme vid dig tror jag. Nu är vi på väg till några av de många fysiker som dömer ut de italienska experimenten. Som de menar handlar om felmätningar eller rent av bara en bluff. Jag var ju hälsade på hos Rossi här förra veckan och han gjorde en så här demonstration av sin apparat. Borde jag vara egentligen, om det här skulle funka på riktigt, så borde jag vara egentligen ihjälstrålad utav gammastrålning? Ja, det borde det vara. För att om man räknar på det så får man en dödlig dos på storleksordningen några sekunder. Slår vi ihop de här två så får vi ut antingen en proton eller en neutron. Enligt naturlagarna, som dagens fysik känner till det, så är kraftig strålning en nödvändig konsekvens i kärnreaktioner, där protoner och neutroner förflyttar sig mellan atomkärnorna på det här viset.
Så vi låter helt enkelt Lundforskarna visa hur de tror att Rossis apparat funkar egentligen. Man på olika sätt kan laborera med elektriska parametrar och annat och framkalla illusioner utav att man har ett positivt energiutbyte. Det går faktiskt att luras rätt ordentligt med väldigt enkla saker. Så det, därför har vi gjort ett väldigt, väldigt enkelt försöksuppställning med fullständigt triviala, nästan vardagsföremål. Och vi kan få detta att se ut som att vi producerar mer energi än vad vi förbrukar. Och då använder vi vanligt kranvatten. Sen har vi vår kallfusionsreaktor, då, modifierad doppvärmare. På det här viset, så. Klockan går, det är 22 grader när vi startar. 240 volt har vi konstaterat, och så tar vi och mäter vår ström också. 1,53. Nu är vattnet 22 grader, nu ska det värmas upp alltså. Ja, just det. Och vi ser temperaturen, den börjar så sakteliga och klättra iväg. Nu är vi snart uppe i 70. Och där är det 70 grader och då stannar Jan klockan. Enligt mätvärdena har vi nu fått ut dubbelt så mycket energi som värme jämfört med energin som vi har matat in. Och det är det dubbla resultatet. Så man får alltså ut nästan dubbelt så mycket energi jämfört med vad vi har matat in? Ja, precis. I Rossis demonstration så drar han ur sin sladd för att visa att värmen från reaktorn fortsätter stiga. Men det avfärdas här i Lund som en bluff. De här mixtrandet med anordningar och utrustningar, de sker på de saker som man inte tror är mixtrat med. Utan man tittar, har all fokus på det som ska uträtta någonting. Det är typiskt för cirkustrollerier och alla andra sorters trollerier att man gör på det viset. Bara en ren bluff alltså. Ja, faktum är att den så kallade kalla fusionen tycks bryta mot kärnfysikens mest grundläggande lagar. Två stycken laddade partiklar omges ju av ett elektriskt fält. Har man samma laddning så repellerar de här två partiklarna varandra. Så det huvudsakliga problemet om man tittar rent fysikaliskt på att skapa fusion, det är att se till att man kan komma tillräckligt nära med två atomkärnor från och till varandra. Om det ändå ska lyckas så måste man tillföra en väldig massa energi, till exempel genom väldigt höga temperaturer. Och de mest skeptiska Lundforskarna menar att experimenten i Italien helt enkelt handlar om en medveten bluff. Ja, om man tittar på vad man då känner till exempel från fusionen som äger rum i solen. Det behövs ungefär 15 miljoner grader för att man ska få väteisotoper att kunna fusionera och helt enkelt skapa energi på det sättet. Men när man pratar om rent så att säga, kemiska katalysatorer, som väl det här fallet då handlar om, så är det ju ingen som från ett vanligt material vet hur man ska kunna framställa någonting sånt. Och det är ju också på något sätt hemligt i det här fallet, så det vore ju väldigt intressant att veta exakt hur det fungerar då. Det verkar alltså helt klart som att forskarvärlden dömer ut de italienska forskarna och möjligheterna till så kallad kall fusion. Och den här sagan med sin dröm om oändliga mängder energi ser alltså ut att få ett slut. Men så får jag plötsligt höra att Andrea Rossi ska ha ett stort möte i Schweiz för en global säljstart av den nya fusionsreaktorn. Och jag bestämmer mig givetvis för att åka dit. Det är då eigentlich der politische Grund, warum Herr Rossi gesagt hat, wir starten mit den großen. Hundratals personer har samlats och pratar bland annat om detaljerna inför lanseringen av de nya reaktorerna. Och när Andrea Rossi väl dyker upp så tas han mer eller mindre emot som en rockstjärna. När han går upp på scenen så avslöjar han också experimenten med en ny reaktor som ska kunna ge elenergi genom stora kraftverk. I want to say that the product I am going to speak of now is not yet ready for the market. And many
Jag börjar undra vilka det egentligen är som sitter här i publiken. Och när jag kommer över en deltagarlista så hittar jag flera stora europeiska kraftföretag. Bland annat svenska Vattenfall. Det här är någonting nytt och det är ju vår skyldighet då som energiföretag att kontrollera upp alternativ naturligtvis. Och det här är ju en möjlighet som kanske kommer att förändra hela världen. Anders Åhnberg från Vattenfall visar sig vara forskningsansvarig för det här området på kraftjätten. Och att Andrea Rossi skulle vara en bluffmakare, det tror Vattenfalls ansvarige inte alls på. Han är en riktig entreprenör. Han kör på, han bryr sig inte om teorier. Han försöker bara få fram något som fungerar. This is a product really for the market in its industrial version. Vi har ju ett problem och det är att vi måste ersätta kärnkraften med någonting så småningom. Till min förvåning så står nu Vattenfalls ansvarige och säger att deras hopp är att kall fusion ska kunna ersätta kärnkraften på sikt. Jag blir lite förbryllad. Vattenfall, energijätten som är Europas femte största elbolag. Är de verkligen lurade av cirkuskonster? Eller finns det en annan vinkel på den här historien? Fysiker som faktiskt menar att Rossis maskin fungerar. Jag tar och söker upp de svenska fysiker som varit nere i Bologna och studerat den italienska fusionsapparaten på plats. Och de påstår faktiskt att den funkar. Det började med att Mats Levan från Ny Teknik ringde upp mig. Han hade varit i Italien eller läst något om de här italienska försöken i Bologna. Där Rossi första gången skulle gå ut offentligt och visa upp det här. Och då skickade han en fråga till mig och Sven Kullander tror jag. Och vi tittade på vad det som fanns skrivet. Och De blir ju väldigt intresserade när de har haft kontakt med Rossi. Och sen blir de nerbjudna för att titta på ett försök där de skulle kunna få vara observatörer under mätningarna. Och från och med det man slog på den elektriska värmaren av vattnet så börjar vattnet stiga enligt vad som skulle förutses av den elektriska effekt som matades in. Och det skulle gå upp till 60 grader då enligt det vi hade räknat ut och sen skulle det stanna av om inget hände internt i burken. Och då Rossi körde den här apparaten i så kallat självgående läge, det vill säga han stängde av inmatade strömmen. Ja, då cirka 6-8 minuter nådde man 60 grader och sen steg det iväg med en väldig fart. Ja, kanske dubbelt så fort upp till kokning. Jag blev förvånad, ja det blev jag. Och det var också ganska roligt att se den här temperaturkurvan, att den var rycken, det hände någonting med en viss temperatur, att det blev en större värmeproduktion. Det blev en ny derivata på temperaturkurvan. Och där inträffar något alltså som inte kan förklaras av elektrisk energi. Något som händer internt. Och sen kan man ju då fråga sig vad det kan vara i så fall. Så det är någonting i det här pulvret i alla fall som får temperaturen att skjuta iväg? Ja, enligt min tolkning är det det. Och så fick den fortsätta koka vatten. Och den fortsatte koka vatten i 6 timmar. Och efter 6 timmar så var den fortfarande 85 grader på utsidan, det mätte jag. Och man brände sig på den. Man kunde lägga handen in till och känna att det kokade inuti fortfarande. Och så räknade vi på det där med alla data fanns ju där så att säga. Men ni satt där och räknade helt enkelt när ni satt där nere eller? Ja, vi antecknade alla data. Vattenmängder, temperaturer, in, output och energin som gick in elektriskt. Och vad var slutsatsen som ni kom fram till när ni tittade? Slutsatsen var att värmeenergin som utvecklades var 10 gånger större än elenergin som förbrukades. De svenska fysikerna kunde alltså förvånat konstatera att apparaten fick fram 10 gånger mer energi än vad som matades in. Och det som händer i apparaten är enligt dem en alldeles för kraftig värmeutveckling för att det skulle kunna vara fråga om mätfel eller bluff. Men vad är det i så fall frågan om för märklig värmeutveckling? Är det verkligen kall fusion eller är det något helt annat okänt fenomen? Om det sker en klassisk fusion
Så som vi känner den från fysiken så skulle strålningen varit oerhört starkt och skulle gjort att alla omkring skulle ha dött ganska snabbt. Så att det är inte klassisk fusion. Det är ungefär så, det är en slutsats man kan dra, utan det är någonting annat. Det förefaller som det är någon kärnreaktion, men det är inte en vanlig kärnreaktion som kärnfysiker studerar normalt. Vi är ju flera som liksom har fått fram de här värdena, det är åtminstone 4-5 personer som garanterar att Rossi får ut anomal värme som är alldeles för mycket. En hittills okänd kärnreaktion alltså. Vad skulle det i så fall innebära? Vi tar och frågar en person som verkligen planerar för denna framtida värld av fusionsenergi. Magnus Holm, han har doktorerat i partikelfysik vid Chalmers. Men nu har han och andra fysiker startat ett företag som planerar att sälja framtidens fusionsreaktorer. Alltså den potentiella uppsidan för kallfusion som energikälla är ju, oändlig ska man inte säga. Men den är ju väldigt stor och kommer ju då i långa loppet ersätta alla andra energikällor egentligen. Vad är livslängden på en bil? Säg 100 000 mil. Ja, jag menar den här flaskan liksom, den räcker att köra bilen hela dess livslängd. Man behöver aldrig tanka. Då har du en perfekt energikälla i din bil. Du kanske har en liten stirlingmotor som går där och laddar. Och det som var tänkt från början där man pluggade in kontakten från bilen och laddade från huset. Det är kanske så istället att du pluggar in kontakten när du kommer hem och så får du elström från bilen in i huset. Men det är mycket möjligt. Och det finns fler förhoppningar. För också den amerikanska rymdstyrelsen NASA håller på att forska om hur man ska kunna använda den här nya kärnenergin som bränsle i framtidens rymdfarkoster. Something that's been desirable by NASA for a long time. That's a single stage, fully reusable space plane, a rocket, something that could take up a reasonable size payload to orbit and return without shedding any parts. So when you fully grasp what this represents, a very inexpensive, clean form of power, if we were to have such a thing, it would be the sort of technology that would fuel our future growth and expansion and have the ability to raise the standard of living of the entire world. Men bland de flesta forskare så består skepsisen mot att det här skulle vara möjligt. Det är svårt som vetenskapsmän att säga att någonting är omöjligt, men det är i alla fall ingenting som tyder på att det finns den typen av reaktioner. Kritikerna håller alltså fast vid att det här är fråga om bluffvetenskap med påståenden som är för bra för att vara sanna. Någon gång ibland så är det för bra för att vara sant. Och ska man då kategoriskt avfärda det, då har man verkligen stängt en viktig dörr. Det är för fantastiskt för att verka vara sant, men i varje fall kommer det ju alltid, oavsett vad som händer, att vara en fin saga. I respect the points of view of everybody, but I think that to go ahead with discussions about this will work, this will not work, is a loss of time. If it works or not, we will see. That's it.